Jag går på. Jag går in nu efter dig. Han börjar saxa. Jag klättrar bara. Jag går in. Han tittar nog bara på mig så det ser bra ut där. Träff. Han brinner. Ryker. Är han färdig eller? Ja, jag tror det. Ta ett svep bara. Ta ett. Han kommer upp igen nu. Nej, där dog han. Ja, han spånar någon. Ja, stig du, jag kommer efter dig. Perfekt. Fortsätter du så vi är inne i rysk territorium. Tycker jag.